Hjärtligt välkomna till det här lanseringsseminariet. Som jag nämnde så är vi ett treårigt arvsfondsprojekt som är inne på slutspurten. Vi har arbetat i 2,5 år med att stärka och ta fram metoder just kring universell utformning. Och idag så kommer vi alltså presentera en guide som vi har tagit fram just kring hur man kan komma igång med process och processstöder. Vi kommer att berätta från egna erfarenheter tillsammans med våra samarbetspartners. Och med det så lämnar jag över ordet till Kirre som ska... Elisabeth Wallenius som är ordförande för funktionsrätt. Tack Diana. Ja, jag ska ju bara också hälsa välkommen och se att vilken fantastisk uppslutning och vad roligt det är. För det här är ett roligt och ett jätteviktigt projekt för Funktionsrätt Sverige. Jag heter alltså Elisabeth Wallenius och är ordförande i Funktionsrätt Sverige. Och har följt det här projektet lite, ja förstås som ordförande kan jag säga. Och kanske nu när vi har kommit så här långt så inser jag värdet och vikten av det. Det är ju frågor som handlar om, alltså det är ju våra hjärtefrågor i förbundet som det här projektet har jobbat med och våra områden. Det handlar ju om arbete och bostad och utbildning som är centrala och också tas upp i FN-konventionen att universell utformning är någonting som vi bör ha och vi bör veta vad det är. Och det är ju så att ert arbete har ju gjort universell utformning mycket mer begripligt och hur vi förstår liksom att det här är processer som vi ska jobba med för att utveckla. Och ni har också haft jättebra samarbetspartner. När det gäller bostad så har det varit Ikano, jag förstår. Kanske fler än så. När det gäller arbete, universellt utformade arbetsplatser. Och där är det ju väldigt många som är aktiva i det arbetet. Och sen det här roliga arbetet med Stärktek vid Lunds universitet. Funktionsrätt Sverige har ju i vanliga fall inte anknytning till forskning, men genom er och Emils arbete så har vi fått det i det här sammanhanget, och det är verkligen spännande och en inriktning som vi inte haft möjlighet att ha tidigare, så det är jätteroligt. Och så finns ABF med också och ska liksom hålla i flera delar. Ja, det är de tre benen som ni har jobbat med och som känns jätteviktiga. Jag frågade liksom från början här, är det någonting som vi har valt bort? Någon annan del som skulle ha varit viktig? Och jag uppfattade som att nej, det var så tydligt att det var de här benen som det här projektet skulle vila på. Så att... Ni har också fixat det på ett bra sätt under den tid som vi alla klagar över att den har varit så svår. Och ställt om och fått till det med bra studiecirklar. Och sett att det också går att anpassa och utforma på ett bra sätt. Så ja, jag är bara jättestolt och jätteglad för att det här har kommit så här långt. Ja, jag tror inte jag behöver säga så mycket mer. Ni fattar att jag tycker att det här är bra. Och jag hoppas på den här förmiddagen att ni kommer att ge ytterligare information som är viktig för alla. Tack Diana. Tack Elisabeth för de fina orden. Ja, jag tänker att vi kan visa programpunkten eller programmet för förmiddagen här bara lite snabbt så att vi kan... Och en överblick innan jag ska lämna över ordet till Kirsten. Ja, vi kommer alltså att presentera guiden för er. Och efter det så kommer vi att ha samtal med våra partners just kring de här tre områden.
Och det är då bostadsområdet med Lotta Sjödin från Ikano Bostad. Vi kommer att prata med Daniel Hjalmarsson från Akademikerförbundet. Och med Morgan Ettling från Lunds universitet. Det är jättebra om ni stänger av ljudet så att det inte blir störningar. Vi vill jättegärna ha era frågor och funderingar. Så skicka in frågor och funderingar på chatten. Så tar vi upp dem också under förmiddagen. Så där, då lämnar jag över ordet till Kirre. Varsågod. Så tack så mycket. Och det var tack så mycket också Elisabeth för att du gick igenom, nu ska vi se, lyckades jag dela vad jag skulle dela här? Nej, det gjorde jag inte. Så. Tack så mycket Elisabeth för att du faktiskt påminner mig om allt som har gjorts i projektet på ett bra sätt. För det har varit väldigt roligt och jag tänker att vi kommer ha roligt de här sista månaderna också, för att nu ska vi fortsätta liksom in i slutet. Jag heter Kirsten Rasmusgrön, jag kallas för Kirre, jag är från Lunds universitet och CERTEC. Och jag ska börja med... Kirre, du delar hela din skärm. Gör jag? Ja, ja, så ta new share. Thank you. Jag kollar igen. Mycket märkligt. Så, bättre nu? Tack. Och jag tänkte prata lite grann om bakgrunden till det här och lite grann liksom, tillsammans med vad vi har gjort. Det här processstödet då, det utgår från vårt projekt rätt från början, och det är ju de frågorna vi har ställt oss hela tiden rätt från början. Men hur gör vi det? Och som forskare så är ju mycket sånt som vi provar i forskningsprojekt. Hur ska vi göra såna här metoder och verktyg och så att de faktiskt blir så bra som möjligt. Och vi har haft den lyxen från universitetet att vi har kunnat, när vi har testat såna här saker, så har vi kunnat skriva in de här i processstödet till exempel. Så att det har varit ett samskapande mellan då funktionsrätt på många olika sätt och vår forskning. Ja, och hur gör man då? Och jag vet inte riktigt om jag har svaren direkt. Men universell utformning i sin så att säga, önsketänkande, det är att vi ska göra mainstream-lösningar för alla. Vi vill liksom bort från att man måste fixa i efterhand och göra exkluderande tillgänglighet. Onödigt utpekande, som de här bilderna på som jag har tagit här, där det finns en armbågskontakt som det heter, där man kan öppna en dörr där det finns en rullstolssymbol. Så istället så kanske man kunde haft en symbol där som visade på att dörren ska öppna sig. För att det ska vara inkluderande och faktiskt kunna användas av vem som helst. En viktig sak som vi måste understryka och som processstödet också understryker, det är ju att universell utformning, det är ju process, inte en kvalitetsstämpel. Och det kan vara väldigt lätt att tro att universell utformning är liksom en färdig sak. Någonting som man kan liksom checka av, att den här saken är universellt utformad. Men det är inte det som är målet, utan universell utformning är liksom ett görande, ett verb, inte ett substantiv. Vi har också det problemet i engelskan att en design, det vill säga den färdiga produkten, och att designa, det låter som samma sak om man inte liksom specificerar vad det är man menar. Det finns principer man kan jobba med inom universell utformning, och då ska man se de här som principer för processen, inte som någon slags att man kan checka av sin design när den är klar riktigt. Vi har jobbat med väldigt många olika nivåer i det här processstödet, kan man väl säga. Det finns ju mycket som handlar om processer och hur man borde jobba inkluderande.
Men det handlar också om vilken inkluderande attityd eller mindset eller värdegrund, beroende på hur man ser det här, som man har. Mindsetet, vilken kultur den får lov att liksom, skapas i eller utvecklas i. Men också vad vi gör liksom, på de konkreta nivåerna. Så här har jag då illustrerat det med en massa cirklar där det står verktyg och metoder innerst som då är konkreta. Det är hur vi jobbar. Och sen så är det då processer, attityder och kultur utanför det. Och hela alltet behöver liksom funka tillsammans. Och det hoppas jag att det också avspeglas i processstödet. Det här med rätt från början, det kan ju vara lite skrämmande på något vis. Därför att om man ska börja göra någonting, om man då har kravet på sig att det ska minsann bli rätt från början, så kanske man inte ens vågar börja. Och då var jag tvungen att göra en slide som heter fel från början, fast med frågetecken då. Ska det kanske vara tillåtet med dåliga gissningar? Om det är så att de kommuniceras och om man är beredd att ändra sina planer och design? Ja, kanske. Och då har jag illustrerat det här med en papp-prototyp. Det är mina studenter eller i någon kurs för några år sedan som gjorde en design av en studiemiljö och illustrerade den här med en liten pappmodell så att man skulle kunna prata med andra studenter och ta reda på, är det så här du vill ha det? Och det här är ju ett sätt att arbeta som vi förordar och försöker lära våra studenter. Men det innebär ju också att man är tvungen att liksom, man får lov att acceptera att gissningar kan vara fel från början. Bara målet är att man ska göra rätt när man väl bygger eller gör. Och det blir ju då någon slags, man kan ju säga det som ett lärande. Att man arbetar liksom cykliskt och att man tänker sig att man aldrig blir riktigt färdig. Det kräver ju dock att man jobbar med just prototyper, det vill säga skisser och modeller och sånt. Därför att har man väl byggt huset så kanske det är lite sent att göra något åt det. Så man måste ju göra den här rätt från början-grejen innan man verkligen bygger. Här är det också så att man kan fundera lite grann. Var involverar man människor? På vilket sätt involverar man dem? Jag ska ge ett exempel lite senare. På ställen där man kan, eller på sätt man kan involvera människor som inte är jättevanligt. Och sen så slutligen så tänker jag att det här processstödet kanske kan hjälpa till att föra ut det här med att alla behöver kunna universell utformning. Jag har ett exempel här, en bild på en modell av ett hus där det lyser i en massa fönster. Det här är då huset som heter Handikapporganisationernas hus i Tåstrup utanför Köpenhamn. Och där vet jag att man jobbade så att man utbildade även hantverkarna och sånt som skulle bygga huset. Därför att det är de som tar de konkreta besluten när man väl ska lägga mattan eller sätta upp gardinerna. Och de behöver också veta hur man jobbar med universell utformning helt enkelt. Nu tänkte jag inte ta mer tid, så jag skickar tillbaka till Diana och Tor. Då tänkte vi att vi ska göra en liten överblick, en presentation av processstödet. Och då lämnar jag över ordet till min kollega Tor. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, vi återkommer ganska snart till Kirre här och den här processen, det här universella utformandet så att säga. Men hur ser då det här vi presenterar idag ut? Jo, det är som sagt ett processstöd för universell utformning och den heter då En guide till universell utformning. Den är publicerad som en rapport alltså och ska fungera som ett processstöd för de som arbetar med universell utformning inom olika områden. Det kan vara både civilsamhället men också företag och myndigheter, det offentliga samhället. Och vi har då
en lång rad verktyg och modeller som vi samlat i den här guiden. Och det är en av de poänger vi har sett här. Det finns ju väldigt många verktyg idag. Det finns ju till exempel en ny Europastandard för universell utformning. För att vidga spektrumet av användare av produkter och tjänster. Och den kan alla organisationer använda idag. Och den lyfter vi fram här och länkar till och så vidare, beskriver hur man kan göra. Men dessutom så finns det ju då, som Kirsten här var inne på, en lång rad andra metoder man kan arbeta med workshops och så vidare. Och det finns också de här principerna och mål för universell utformning inom forskningen som vi kommer att lyfta fram också. Det finns mer i processstödet. Men dessutom så är det här, vad behöver du tänka på inför en inkluderande process, designprocess eller utvecklingsprocess? Och det är ju olika saker beroende på vilken roll man har i en sån här process. Om man tillhör användargrupper som ska bli inkluderade eller vara med på test i något skede. När ska man bjudas in och vad ska man tänka på? Men det är också för den som bjuder in. Alltså om det är en kommun eller om det är ett företag som startar en sån här designprocess. Och vi har också med exempel på hur vi har arbetat inom de här tre områdena som vi pratat om. Och det är ju bostad då, med Ikano Bostad som vi har samarbetat med, som vi kommer att höra mer om här alldeles snart. Och arbetslivet, där det ju pågått ett parallellt projekt, universell utformning av arbetsplatser. Och där kommer vi också prata mer om lite senare här. Och utbildning, inte minst också, finns det ju ett koncept som heter universell utformning eller universell design för lärande. Universell utformning är ju ett begrepp då som utgår från rättighetsperspektivet, kan man säga. För det här finns ju med då i konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning och är en grundläggande del av i den konventionen, ett fundament kan man säga. Det är så att tillgänglighet är en förutsättning för att personer med funktionsnedsättning ska kunna leva självständigt och på lika villkor i samhället. Och det här med rätten till tillgång och tillträde till offentliga miljöer, det som är gjort för alla så att säga, det är ju en rättighet i sig. Och konventionen, funktionsrättskonventionen som vi säger, den börjar gälla i Sverige 2009, så den gäller idag. Och där gäller då att nya saker, nya produkter, tjänster, miljöer ska utformas universellt, så att säga. Det ska göras rätt från början. Och vi vill lyfta fram tre punkter som vi tycker är viktiga här när det gäller universell utformning. Och det är att det handlar om flexibla och likvärdiga lösningar. Det är inte en storlek för alla som man kan tro när man har uttrycket universellt, att det bara är en, utan det här handlar ju om att alla ska få tillgång på lika villkor, och då behöver det ofta vara olika lösningar. Ljudet. Så, nu hör ni mig. Jag hoppas ni hörde mig tidigare också en del. Jo, om man utgår från användare med störst behov så blir det ofta bra för de allra flesta. Det är en insikt som många har arbetat med, och den här bilden vi har till höger visar just ett sådant exempel på Reumatikerförbundets arbete med lättöppnade förpackningar. Och till exempel de här locken på burkar då, som väldigt många människor har stött på och uppskattar, och det underlättar vardagen för de flesta, men det är nödvändigt för personer med svag handstyrka till exempel. Och sen det här att det handlar väldigt mycket om att låta användarna vara med genom design- och utvecklingsprocesserna, inte bara vid något tillfälle, utan att man faktiskt får möjlighet att vara med tidigt i processerna och påverka utformningen för att det ska bli bra. Och sen är det den här designprocessen som
Kirsten visade alldeles nyss, som man kan beskriva så här också. Det handlar om 4 steg, men det är en process som går runt i ett ständigt lärande, kan man säga. Man börjar med att identifiera de möjliga användarna och alla användare av det man gör. Och då ska man tänka även på de som inte är inkluderade idag. Där kan man hämta väldigt mycket kunskaper om hur man kan använda saker och vad som behövs för att det ska bli mer inkluderande. Analysera de här olika användarbehoven är nästa steg. Och sen producerar man designlösningar för att uppfylla användarnas krav. Och sist men inte minst att man utvärderar, som Kirsten var inne på, det här med prototyper och så. Att man ger möjlighet att komma med respons och förbättra. Ja, och det kan ske på ganska olika sätt. Det kan ju vara workshops, fokusgrupper, referensgrupper, intervjuer, men också att man studerar användare i sin miljö, hur de gör. Men det viktiga när man bjuder in användare till olika former av användarmedverkan, det är att man måste tänka på att de ska kunna vara med på lika villkor även där. Det ska vara inkluderande aktiviteter och kommunikationsform. Och jag tänkte bolla över nu till Kirsten igen här då, som ska berätta lite mer om hur man kan arbeta här. Då ska vi se, Kirre. Ja, du tar vidare där, men ljudet bara. Så, tack så mycket. Jag tror att jag lyckades med rätt slide nu i alla fall. Ja, och jag tänker att jag knyter tillbaka till Tors punkt där på någon slide innan, där det står att man skulle ha ett kontinuerligt alltså involvera alla i alla stegen. Och jag tänker att det är ju egentligen en av de svåra bitarna. Och jag har då kallat det här kontinuerligt samskapande. Därför att det här med användarmedverkan eller att involvera användare, ibland så kan man fuska lite och tycka att har man tillfrågat användare vid något tillfälle så kan man tycka att ja, det är användarmedverkan. Men det är inte så vi vill ha det, utan vi vill ju verkligen att man utgår från användaren och man har med dem hela tiden. Och ibland så kan jag tycka att den här liksom lärandecirkeln är lite märklig på det viset att det står till exempel identifiera användare. Men vem är det som ska identifiera användare? Är det kanske inte användarna själva som ska identifiera vilka de är? Och kanske bredda sig. Alltså att man ser att alla är med hela tiden. Det finns ställen i den här cirkeln då det kan vara som är svåra att involvera folk. Producera lösningar till exempel. Det är ett sånt tillfälle då man brukar ha svårt att veta hur ska man involvera människor på ett bra sätt så att de faktiskt kan bidra och känna att de bidrar i lösningar. Det ska jag inte prata om nu. Jag ska prata om ett annat steg. Det vill säga kanske redan innan man går in i den här cirkeln. Alltså, vad är det för någonting vi tar fram? Det kan också vara en del av förstå och analysera behov beroende på hur man ser det här. Men, och då blev det då ett case från ett forskningsprojekt som jag var med i för några år sedan. Där vi gjorde en slags workshop som vi kallade för magisk workshop. När vi har gjort många av våra forskningsprojekt handlar om ny teknik som liksom där vi undersöker möjligheterna att ta fram saker som inte riktigt finns ännu. Och alla de tekniska grejerna som vi tänker att vi ska ta fram är då liksom syftet med dem är att de ska hjälpa människor på olika sätt. Men det är ju också så att vi vill inte ta fram saker som folk inte är intresserade av att ha. Och det här projektet handlade om hur man kan hjälpa personer som har haft en stroke att inte få en andra stroke eller åtminstone att undvika de riskfaktorer som det faktiskt finns som gör att man kanske kan få en stroke till när man har haft en.
Och då, bland de grejerna som man kan göra där, det är att man kan röra sig och motionera och så. Och då vill vi fråga folk, finns det saker som du skulle kunna tänka dig som har en teknisk vinkel som skulle kunna hjälpa dig att motionera mer eller tycka det är roligare att motionera och så vidare. Problemet är när man ställer en sån här fråga till folk att nu vill vi göra någonting med teknik och vi skulle vilja ha er hjälp med idéer kring detta. Det är att folk tycker, åh nej men jag förstår inte hur det funkar. Teknik är jättekonstigt, jag vet inte hur jag ska göra. Och då kan det vara svårt för dem att bidra. Så då satte vi upp den här magiska workshopen och den består av ett par olika huvuddrag. Det viktigaste huvuddraget är egentligen att man berättar för folk att de behöver inte alls bry sig om det är realiserbart eller funkar, utan det här funkar helt magiskt. Du behöver inte tänka på tekniken bakom. Och det här brukar då att man brukar citera en science fiction författare från förr. Att tillräckligt avancerad teknik kan inte skiljas från magi, mest på skoj. Och 18 deltagare på ett stroke-center i Storbritannien bidrog, eller deltog i det här workshopen, eftersom det var ett EU-projekt. Vi hade 4 grupper med en moderator i varje, och en av deltagarna sa så här innan de gick in, har inte för stora förhoppningar, jag är inte så bra på att komma på idéer. Förutom det här med att berätta att det var magiska grejer, så gjorde vi också en massa liksom fysiska grejer att plocka med och titta på, att bli inspirerad av. Och då tog vi med liksom kuddar, armband, mobiltelefoner, gummiband, allt möjligt som finns på den här bilden längst till höger. Och sen så gjorde vi beskrivningar av de här olika magiska objekten då, den magiska kameran, det magiska armbandet, den magiska sulan och så vidare och så vidare. Och syftet med det var att det skulle vara kognitivt mer tillgängligt, men det skulle också vara för inspiration. Så det är därför det finns många olika, och det finns både fysiskt och i beskrivning och så vidare. Och papparna kunde man också skriva på om man kom på nya idéer och så. Och resultatet var mycket bra, tycker vi, för att det blev väldigt livliga diskussioner som de här bilderna visar. Här sitter folk och diskuterar på 9 små bilder runt olika bord och tillsammans gestikulerar, lyfter upp saker och så. Och vi fick en hel del nya idéer som vi inte hade tänkt på innan. Och den här personen som sa att jag kan inte bidra så mycket, hon hade ju fel. Så att det kunde de absolut, och det är ju också någonting man återkopplar naturligtvis på bra sätt. Vill man veta mer om de här magiska workshopen så kan man antingen liksom kontakta oss eller så. Eller läsa mer i processstödet. Då är jag klar. Tack. Vi hinner faktiskt med en kort liten fråga som har kommit in i chatten där innan vi går vidare. Och det är kring just varför använder sig inte läkemedelsbolagen den här kunskapen när de gör utformning av burkar och flaskor och sådär. Det är en svår fråga, men jag tänkte att jag bollar upp den ändå. Till Kirre, varsågod. Tack. Alltså, jag kan nog inte svara på den frågan liksom rakt av så där, varför inte just de gör det. Jag tänker att det kan säkert finnas motsättningar mellan säkerhet och enkel öppning och sådana saker som är en sak. Sen vet jag ju att till exempel läkemedelsförpackningarna, åtminstone pappförpackningar, har ju numera vissa av dem i alla fall punktskrift och sådär. Sen vet jag att burkarna inuti har inte alltid punktskrift, så då har man ju kanske ett problem ändå. Som sagt, så jag kan inte svara på det helt och hållet, men jag tänker att det är liksom en kombination av traditioner och alla regler som finns kring medicin. Och att det kanske dröjer lite grann innan liksom
det kommer ända dit. Och det hoppas vi att det gör, naturligtvis. Ja, verkligen. Tack. Ja, då ska vi gå in på nästa sektion och då ska vi prata om bostadsfrågan och då ber jag Tor att dela PowerPointen. Ja, projektet har ju då haft tre inriktningar och där bostad har varit en del. Vi har ju då samarbetat med Ikano just för att ha en långsiktig dialog under de här tre åren och för att arbeta fram olika metoder och processer. Och vad har vi gjort då? Ja, vi har haft workshops, vi har haft webbinarier, vi har gjort olika typer av workshops tillsammans både med funktionsrättsrörelsen och Ikano Bostad där vi har tagit fram till exempel fiktiva personas. Och personas är ju ett sätt för när man tar fram till exempel bostadsområden så är det ett sätt att göra verkliga människor. Alltså man har en samlad karaktär kan man säga. Vi har också haft ett samarbete tillsammans med Torhills gymnasium där vi hade en tävling för eleverna där de fick som uppdrag att göra bland annat inkluderande mötesplatser. Och på bilden så ser ni här till höger ett vinnande bidrag av Isabelle Lindgren. Det är en lekplats som barn kan leka lite avskilt men ändå tillsammans och man som vuxen har också möjlighet att vara med på lekplatsen fast lite avskilt. Och anledningen till just att det här bidraget vann var just för att eleven hade gjort man hade identifierat olika behov, man hade tagit kontakt med olika förbund för att komma åt just vad är det för behov som finns. Och förutom det så hade man också då producerat den här lösningen som är tidlös. Ja, jag tänker att vi stannar där och tar upp Lotta Sjödin från Ikano Bostad upp på scenen. Vi ska testa en ny funktion här och se om det funkar. Hej, hej. Hej, hjärtligt välkommen Lotta. Tack, jätteroligt att få vara med. Tack. Du får gärna presentera dig, vad du heter och vad du gör på Ikano. Lotta Sjödin heter jag och jag jobbar då med strategisk innovation och utveckling på Ikano Bostad. Så vi är ju ett bostadsföretag som både bygger nya bostäder och vårdboenden men också förvaltar hyresrätter. Ja, och min första fråga till dig är varför gick ni med i det här samarbetet med oss? Ja, nej men vi arbetar ju med något som berör alla. En bostad är ju någonting som vi alla behöver, oavsett om vi har funktionshinder eller inte. Och vi har också som mål att försöka nå de många människorna. Vi har ju kopplingar till IKEA genom att vi har samma liksom grundare, men också ägarna i familjen Kamprad. Och därifrån kommer också en väldigt stark drivkraft att alltid börja med människor och människors behov när vi tittar på utveckling av framtida lösningar. Och att då kunna samarbeta med Funktionsrätt Sverige var en fantastisk möjlighet för oss att lära oss ännu mer om behov. Vad har ni tagit med er? Nu gjorde jag en väldigt kort presentation av det arbete som vi har gjort och som finns i processstödet. Men vad tar ni med er av det här? Men som bostadsutvecklare så rent spontant så är det ju liksom när man pratar tillgänglighet så gäller det ju framförallt tillgänglighet för rullstolar som det finns mycket regler kring när vi ska rita bostäder och bostadsområden. Men för oss så har det här öppnat upp just för mångfalden av liksom funktionsvariationer som är liksom intressant att titta på. Och lite grann den här övningen vi gjorde med personas så tyckte jag att det var
jag blev liksom positivt överraskad när jag kunde se att många av de behov som vi har jobbat med tidigare visade sig även vara behov som var viktiga för människor med olika typer av funktionsnedsättningar, som trygghet, flexibilitet i bostaden, men också det här med att kunna känna samhörighet och gemenskap i sitt närområde. Så det tyckte jag var liksom väldigt intressant, att vi även kunde se att vissa av de behov vi hade identifierat för vanliga användare också var ganska inkluderande för en mer extrem användare, om man säger så. Men sen lite grann också skulle jag säga det här med att inte bara titta på det här med rullstolar, utan det är många när vi tittar på inkludering och så, utan framförallt det här också hur vi kommunicerar, hur gör vi det enkelt att förstå, vilka olika sätt ska man kunna ta till sig information på när man är i kontakt med oss. Mm. Så det har vi lärt oss väldigt mycket om. Ja, vi visade ju lite bilder från den här tävlingen som vi gjorde tillsammans som jag tyckte var väldigt kul, just att nå liksom framtida arkitekter och designers och så. Kommer ni göra något mer med det materialet? Jag tror absolut att det har inspirerat oss. Alltså vi jobbar ju användardrivet mycket. Alltså vi försöker jobba med att utgå från att identifiera våra, liksom, de boende som ska flytta in i ett område och hur vi kan möta deras behov. Och få olika typer av grupper att till exempel samlas på en gård. Så jag tror att många blev väldigt inspirerade av det här, och vi jobbar ju enligt design thinking. Jag skulle säga universell utformning är ju liksom en förlängning av det, där man breddar det och fördjupar det arbetet lite mer till att vara ännu mer inkluderande. Så där skulle jag säga att det här arbetet har liksom inspirerat väldigt många. Vi vill vara för de många människorna, och med mer kunskap så blir det också lättare för oss att liksom agera utifrån det. Mm. Vi har fått in en fråga i chatten, eller kanske mer en kommentar, att många lekplatser idag inte är tillgängliga för alla. Och nu gör ju inte ni lekplatser, men det är ju ändå, lekplatser är ju en del av i ett bostadsområde. Hur tänker ni där? Precis, alltså lekplatser, det finns ju mycket regler, framförallt kopplat till barn, och det är ju säkerhet mycket som vi pratade om tidigare som är viktigt. Men ibland kan det också slå över att det blir för mycket säkerhet, att man tappar bort lite möjligheten till kreativitet eller lek och så vidare, men också att se till olika typer av behov. Och där tror jag, lite som ni är inne på, att det handlar inte om att hitta en lösning som passar alla, utan att kanske erbjuda flera olika typer av lösningar på en lekplats så att fler ska kunna känna att de är välkomna. Lite som det vi var inne på, det här att vissa vill vara med och leka men vara i fred. Så hur kan vi skapa de här ställena där man kan vara en del av ett sammanhang men ändå få vara i lugn och ro till exempel. Så jag tror det finns mycket mer att lära kring det här, och det är väl bara att försöka ha en nära dialog med de som jobbar ännu mer med utformning av liksom lekplatser och den typen av möbler. Mm. Ska vi se om vi har fått en till kommentar här. Du nämnde att behov hos personer med funktionsnedsättning var liknande kring andras behov. Har ni sett något åt andra hållet, det vill säga typ engreppsblandare, textning och så vidare? Det var Hans von Axelsson som nämnde det. Jag undrar, om vi ska göra en framtidsspaning. Mm. Hur ser framtidens bostäder ut? Mm. Nej, men lite vad jag tror att liksom, bostadsbranschen har försökt slå knut på sig själv, det är att man ska göra en typ av bostad som passar allas behov. Och det ser ju jag är väldigt svårt. Jag tror ju snarare på en mångfald av bostadstyper. För att vi har olika behov under olika skeden i livet av en mängd olika anledningar, oavsett om vi har funktionshinder eller inte. Och att hitta bostäder som man kan anpassa utifrån olika behov i livet ser jag som en naturlig del. Men mycket av lagstiftningen gör att det kanske blir ganska likriktat.
Och det tycker jag är synd. Så jag skulle snarare liksom se fram emot en bostadsmarknad där det finns en större variation i typer av boende. Och att vissa regler kanske behöver ses över utifrån det. Att vara lite mer tillåtande på det sättet. Och vad kommer ni göra för att bidra till det? Ja, men en sak som vi tittar på just nu är ju att vi ser att väldigt många, vi har ju väldigt många ensamhushåll i Sverige till exempel. 40% på alla de marknader som vi är verksamma är ensamhushåll. Och att vi i Sverige också har stora utmaningar med ensamhet till exempel. Så hur kan vi få människor att lära känna sina grannar och bo bättre tillsammans i vardagen? Så där tittar vi nu i Malmö på ett projekt där man bor själv, man har en egen lägenhet, men man också har ytor där man kan umgås ganska naturligt med sina grannar i vardagen för att komma åt den utmaning som finns kring ensamhet och kanske psykisk ohälsa kopplat till det. Så det är väl ett sätt, och det är ingenting liksom superunikt med det kanske, men det finns mycket liksom utmaningar vad gäller saker som brandregler till exempel eller hyressättningar och sådär. Så att det, systemen är inte riktigt anpassade efter den typen av boenden, så det är väl någonting som vi tillsammans med andra försöker skapa bättre förutsättningar för. Tack. Ja, det låter väldigt spännande. Pernilla, har du kommit in några mer frågor eller kommentarer som vi kan ta här innan vi går över till nästa ämne? Nej, det hör ju inte. Och nu borrar de ju här i min lägenhet, så jag vet inte om det hör mig eller det. Nej, det har inte kommit in. Det har kommit in lite olika förslag på där man kan kolla in hur kan den perfekta lekplatsen se ut. Och sen finns det en artikel från Sveriges Radio. Jag gissar att den också har med lekplatser att göra. Men ingen mer fråga. Toppen. Tack. Ja. Tack så mycket till Lotta att du kunde vara med idag. Och också för vårt samarbete. Vi hörs vidare helt enkelt. Ja, tack så hemskt mycket för att jag fick vara med idag. Och som sagt, väldigt intressant och utvecklande samarbete. Mm. Tack. Tack. Ja, då går vi vidare till nästa punkt. Vi ska titta närmare på arbetsplatser och arbetsplatsens utformning. Och då är det min kollega Emil och Daniel Hjalmarsson från Akademikerförbundet som ska upp på scen. Mm. Då hörs jag. Då ska jag göra en liten inledning här. Jag nämndes ju av Lisa Wallenius, vår ordförande i början, som den här doktoranden, länken till forskarvärlden. Och jag har ju jobbat länge inom Funktionsrätt Sverige och har nu fått den här möjligheten att samarbeta med Kirre bland annat, som ni har hört här. Och några har sett min avhandling som heter Mellan princip och praktik. Det är en licentiat, så det är halvvägs till doktor då. Men jag har ju också jobbat med Diana och Thor och nu med Pernilla i projektet. Och ska säga någonting om arbete här innan vi ställer några frågor till Daniel Hjalmarsson. Som Lisa Wallenius sa så är ju arbete, det är ju en gammal hjärtefråga. Kanske den första viktiga frågan. När Funktionsrätt Sveriges föregångare bildades 1942 så hette det ju Samarbetskommittén för partiellt arbetsföra. Alltså positivt att vi är också arbetsföra. Och jag kan ju säga vi, jag har ju själv synnedsättning. Så jag har funderat, jag såg en kommentar, jag hinner inte gå in så djupt på det här med hjälpmedel och universell utformning. Jag själv har ju tänkt mycket på det. Vad är liksom arbetsgivarens ansvar? Vad är mitt eget ansvar? Hur får man det generella och det specifika, individuella att fungera ihop? Så jag tycker mycket det handlar om att ta ett helhetsgrepp på det. Men det är i andra sammanhang. Jag pratade igår kväll till exempel för synskadade ungdomar då lite grann om hur jag har löst saker genom mitt liv. Jag kände mig jättegammal där då. Sen tänkte jag att jag är ju doktorand och är man student, så då känner man sig inte så gammal plötsligt. Nej, men det här med arbets... Vi har ju jobbat med arbete kan man säga på olika nivåer. När jag pratar om det här med min egen upplevelse, då är det på en, kan man säga, en mikronivå. Man kan ju också prata som Funktionsrätt Sverige gör i sin intressepolitik om arbetsmarknaden på en makronivå, alltså på nationell nivå. Hur designar vi vår arbetsmarknad
Varför utestänger vi vissa? Varför har vi speciallösningar som Samhall och så vidare? Så det har vi varit inne på, det står lite grann om det också. Men det vi ska prata om nu är också på en företags- eller en arbetsgivarnivå. Hur jobbar man då med rekrytering och så vidare för att få till en inkludering? Vi la ju upp en artikel om Vasakronan till exempel, ett företag som har 300 anställda. Hur de jobbar med rekrytering och tänker kring att få både arbetsplatserna att fungera för alla, men också se till att det kommer in en större mångfald av människor. Men arbetsgivare och arbetsplatser är väldigt olika. Lunds universitet som några är på här, de har ju 8000 anställda. Och Funktionsrätt Sverige är ganska lite. Funktionsrätt Sverige dubblade väl sin arbetsstyrka här i dagarna när det anställdes. Är det 6 nya eller något sånt där? Jätteroligt. Ja, så att jag tänkte vända mig till... kan vi få upp en PowerPoint på UUA? Det är det projekt som Daniel Hjalmarsson har jobbat med om... Du, Emil, ja. Jag ska säga att nej, du kan inte få upp någon sån PowerPoint just nu. Därför att både Tors och Dianas datorer har frusit. De är helt nere kopplade, så du får prata ja. Utan. Ja, men då ska jag snart, det är ingen fara, då ska jag strax vända mig till Daniel. Ja. Efter att ha introducerat Daniels projekt lite grann. Det är ju ett... projekt som har jobbat i 2 steg kan man säga, och framförallt mycket med utbildning av företag, men också av offentlig sektor, kommuner, många kommuner har varit med, men även näringsliv och civilsamhälle och så vidare. Ni har ju haft delat in ert arbete eller liksom strukturerat upp det här i 4 områden då. Den fysiska miljön, det är kanske det man traditionellt tänker på. Men ni har också haft en egen ring så att säga för den sociala arbetsmiljön, vilket ju också är jätteviktigt för att det ska fungera. Och ni har en för rekrytering som jag redan har nämnt, och en för ledarskap och organisation. Alltså det är också viktigt att titta på hur organisationen ser ut. Sen finns det ett spår som går igenom alla de här ringarna. Jag liksom syntolkar den här bilden nu. Handlar om digitalisering. Och det har ju blivit särskilt aktuellt nu med våran pandemitid när vi har blivit mycket mer digitala och hittat hybridlösningar och så vidare. Men min första fråga till dig Daniel, det är lite grann, ja du får ju korrigera om jag hade fel om UUA-modellen här. Men min fråga handlar om hur ert processstöd, det handlar ju om det här idag. Hur har det utvecklats genom åren? Hur liksom får ni arbetsgivare att jobba mer med universell utformning? Vad har liksom ni utvecklat under de här åren? Och du kan ju sen om du vill komma in på om det har förändrats något med pandemin, om ni har lärt er något nytt där och lagt om kursen på något sätt. Och så kan du väl säga någonting också om vad som händer nu när UUA ändrar skepnad, kan man väl ändå säga här kring årsskiftet. Ja. Tack för inbjudan att vara med idag. Imponerande uppställning i panelerna och mycket deltagare. Jättekul att vara med. Den första frågan som du berör, jag tänker den här bilden som vi pratar om, de här ringarna, de här olika perspektiven. Det är ju det vi vill visa med den bilden och det synsättet är att de här olika perspektiven är inte var och en för sig, utan de hänger ihop. Jag tycker också att det är viktigt, det var en bra beskrivning du gjorde av bilden Emil. Jag tycker också att vi måste trycka ännu mer på att det handlar inte bara om rekrytering och få in människor. Vi måste också jobba med kompetensförsörjningen. Vi måste få människor att vara kvar på arbetsmarknaden. Det handlar inte bara om att få in folk, utan vi ska också behålla människor kvar i arbetslivet och på arbetsmarknaden. Så kompetensförsörjningen är ju A och O för att vi ska klara av den utvecklingen som vi ser med den stora generationsväxlingen och hur mycket folk som behövs på svensk arbetsmarknad framåt. SKR pratar om ett antal 100 000 som behöver rekryteras de närmaste åren. Människor som de inte kommer att kunna ta helt fritt så att säga och anställa, utan det kommer att vara en konkurrens med privat sektor och andra myndigheter. Och jag tänker också, när du nämnde, jag skrattade lite när du sa när vi började, därför att jag tänker att när vi höll vår absolut första utbildning för Varbergs kommun i Varberg i november
19 var det väl, eller om det var 18, men åren går fort här. Jag tänker att då hade vi ett ganska stort fokus på att det var utbildning, det var liksom föreläsning. Vi skulle berätta för andra hur de skulle kunna göra och ta det här vidare. Vi hade nog en ganska överdriven ambition, om jag får säga så, att vi skulle ge svar. Hur gör man? Vi skulle ge liksom de här svaren på alla huren. Vilket vi idag inser att det är ju helt... Det är helt kört, det är omöjligt. Vi ska hjälpa organisationer i processen att skapa universell utformning hos dem i sin kontext, i sin verksamhet. Men vi hade nog mer av en utbildningstanke från början. Vi var själva lite inne i stuprören, som du var inne på, Emil. Vi hade ju den bilden, och från början så var de här ringarna separata från varandra. Och sen så djupdök vi sig. Nu ska vi prata om fysisk utformning och hur det kopplar till universell utformning. Nu ska vi prata om social arbetsmiljö och dök ner i de här. Det har vi gått ifrån, om vi då ska byta till, liksom, till nutid. Vi fokuserar mycket mer på den här kakan i mitten som uppstår. Om ni tänker i de här ringarna hur de liksom förs samman, så blir det ju ett fält i mitten där fysisk utformning hänger ihop med rekrytering, kompetensförsörjning, som hänger ihop med social arbetsmiljö, organisation och ledning. Och där det här digitaliseringsstråket går rakt igenom, därför att det hänger ihop. Vi fokuserar mycket mer på den här mittenkakan. Vi gör mycket mer av det här medskapande processen. Det kändes så skönt, tycker jag, när Certec tryckte på det i den här inledande presentationen. Det är en process, det bygger på medskapande. Vi jobbar mycket mer med att stödja de här företagen, de här personerna som representerar de olika företagen eller organisationerna, att ta den här processen hem till sin egen organisation. Det är en stor förändring. Jag tycker att vi mycket tydligare idag pratar om det här är en del, eller borde vara en del av den ordinarie verksamhetsutvecklingen. Alla organisationer, inte minst nu när vi går tillbaka, eller vad vi nu gör, när vi skapar någonting nytt efter pandemin, behöver fundera på hur riggar vi organisationen? Många projekt traditionellt sett har ju jobbat mycket med att rigga människan för att passa in i en organisation. Det är fel väg. Vi behöver rigga organisationen. Så att det är organisation som möter människa och inte tvärtom. Så det är väl en sån kraft som vi kan gå över i det nya när vi nu lämnar, om vi kan lämna pandemin bakom oss längre fram. Jag tror också att det pandemin gjorde, vi hade en drivkraft i att vilja skapa förändring på svensk arbetsmarknad. Parallellt så jobbar vi i projekt. Vi har medel från Svenska ESF-rådet, vilket gör att det finns ett antal mål som ska fyllas. Vi kände någonstans att när pandemin slog till att vi har lovat att vi ska utbilda och träffa så här många organisationer. Det kan vi liksom inte tulla på och bara skylla på att nu är det pandemi, nu kan vi inte hålla processer. Så vi sa det, nu får vi ta tag i det här, och vi gör det digitalt. Det var en stor förändring att skapa de här processerna och att försöka hitta den här gemensamma medskapande processen i de digitala rummen. Det var en utmaning. Jag skulle vilja påstå att vi har lyckats väldigt bra. Bonusar i det här, det har varit att när vi sitter och grupparbetar så tvingar vi, om man får säga så, våra deltagare att skriva gemensamma filer. Det blir lättare för att vi i den här gruppen, vi fokuserar på de här frågorna. Men i samma dokument så får vi också vad de andra skriver i de andra grupprummen. Så att när jag går från den här gemensamma träffen och utbildningen, jag tar med mig det här arbetet med processen hem till min egen organisation, då har jag med mig både vad vi pratade om i den här gruppen, men det finns också dokumenterat vad de andra djupade lite i de frågorna, på ett sätt som vi inte hade gjort om vi hade suttit runt bord i en fysisk lokal. En annan vinst i det här, det är ju att vi har ju fått en helt annan bredd på deltagare rent geografiskt. Annars hade det nog varit ganska mycket kluster. Vi hade varit i större städer. Vi hade varit och dragit ihop de här fysiska utbildningarna. Vi har fått en mycket, mycket större spridning. Det tycker jag är positivt. Och att det är också många, framförallt från min organisation, Akademikerförbundet SSR, som också har tryckt på det här. Ja, men nu är det ju möjligt även för mig som är ensamstående med barn att delta i de här utbildningarna. Jag behöver inte åka till Stockholm eller till någon annan större stad. Så att det är ju inte bara bra för projektet och liksom några få, utan det har verkligen varit bra för många. Och det är väl lite det också, kraften i
i universell utformning. Det är väl de delarna som jag tänker direkt så. Du nämnde också, Emil, den här fortsättningen, det här farliga i att ha ett projekt och sen dö projektdöden. Det är väl det vanligaste. Vi har bestämt oss för att vi inte ska dö projektdöden. Och det som du nämnde här, Emil, vad som kommer efter, det har ju egentligen redan börjat. Därför att vi sa tidigt, vi behöver bilda en förening, vi behöver skapa en plattform där det här arbetet tas vidare så att det inte stannar i ett projekt. Den föreningen är redan bildad, den är redan aktiv. Det finns en plattform. Allting beskrivs mer och mer nu på uua.se. Samtidigt som det är så att det vi gör idag är ju fortfarande projekt. Vi är, precis som ni är rätt från början, i liksom en avslutningsfas här. Vi ska vara klara och levererade till den 31 januari. Det kommer vi att hålla. Men det innebär ju också att väldigt mycket av de processer som sätts igång nu kommer att kunna tas vidare i den här föreningen, i den plattformen efteråt. Och då kommer det att finnas de här webbverktygen som vi nu utvecklar tillsammans med Learnways och skapa e-learning. Vi gör ett självskattningsverktyg där man ska kunna gå in och svara på frågor. Inte då en person från en organisation utan flera. För att också få en bild av hur ligger vi till? Vad skulle vi behöva jobba med i våra processer? Och på vilket sätt? Och kunna få stöd i det också i den organisationen. Eller via den. Där tänker jag att den guide som ni har tagit fram parallellt med det arbete som SKR gjorde tidigare i ett annat ESF-projekt, inkluderande arbetsplatser och det vi gör kommer att bli en väldigt, väldigt bra grund att stå på i det fortsatta arbetet. Så det tycker jag är kul. Och att trycka på att du som organisation eller din organisation kan vända sig till de här aktörerna för att få hjälp och stöd i processen, inte för att få en checklista. Gör de här 6 punkterna så är du också universellt utformad. Det funkar inte så. Det är fokus på processen. Tack Daniel. Vi kanske har något i chatten. Jag har bara en kommentar. En käpphäst som jag har, det är att projekt ska samarbeta mer. Och det har ju det här varit exempel på. Funktionsrätt Sverige har varit med från början i UUA-projektet och under tidens gång nu har vi haft ett nära samarbete och vi har gått era utbildningar och så vidare och vi har haft stor hjälp av er. Mm. Det kom inte in något. Detsamma skulle jag säga. Alltså, det är det som är så unikt i det här samarbetet att Funktionsrätt Sverige med all den kunskap som ni har tillsammans med Vasakronan som är experter på lokaler. Inledningsvis jobbade vi väldigt mycket med kontor. Inte bara för att rigga deras kontor utan för att helt enkelt de riggar kontor för väldigt många andra. Hur riggar vi en organisation? Inte människorna. Med Randstad som är världens största kompetensförsörjare, rekryteringsföretag och flera andra aktörer. Vi som fackförbund och sen har vi med arbetsgivarsidan. Så det är en ganska brokig skara men det är väldigt viktiga aktörer för att göra det här tillsammans. Jag tycker det har varit otroligt lärorikt. Jag tycker det är för tidigt att säga liksom tack och hej så. Men... Nej, det är många månader kvar nu. Ja, precis. Det finns jättemycket att göra. Ja. Tack. Vi kan ju börja med, vi har ju 2 frågor här i chatten. Som jag tänker att första frågan får Emil lite kort svara på. Och det är från Magnus Agestad som säger, finns det inte risk att UU vantolkas som att det löser alla citat problem? Viktigt att det inte vid tillämpning av UU inte glömmer bort den individuella behoven. Alltså ibland en målkonflikt. Vill du säga lite kort om det, Emil, innan vi går vidare? Ja, precis. Jo, men det, alltså, du berör ju ett problem där med vantolkning kanske. Och att det sedan början har funnits, som Tor också var inne på, något missförstånd att... det inte handlar om individuella lösningar. Vi tänker, som jag sa, kring en helhetssyn där det handlar om att
hitta lösningar som fungerar för alla, och det innebär en väldigt stor flexibilitet. Där har ju det vi ska komma in på nu, Universal Design for Learning, har ju alltid, för där har inte det varit en målkonflikt, för där har man alltid tänkt så. Men jag menar att även i arkitektur och design som har jobbat med universell utformning, så har man ju haft det flexibla tänkandet med sig när man tittar i källorna. Så visst finns det en sån risk, men jag tycker vi har skrivit ganska mycket om det för att undvika det missförståndet, så att säga. Mm. För att du har ju också, som jag var inne på, med arbetsplats och sådär, så har du ju rätt till stöd, och det gäller andra områden också. Så att det är ju inte att du ska neka någon det stödet för att man påstår att något skulle fungera för alla när det inte gör det. Så att det är en bra fråga som kräver kanske en lite längre diskussion, men det var lite kort svar. Ja, vi har flera frågor i chatten som vi tar upp här på slutet, så jättebra. Skicka vidare eller skicka in, så då ska vi också försöka besvara dem i efterhand. Men nu tar vi den tredje sista delen i det här programmet, och det handlar just om UDL. Och då välkomnar jag först upp Tor på scenen. Ja, då ska vi fortsätta här lite grann med UDL som sagt, och universell utformning av utbildning och skolor. Och hur kan man använda universell utformning för att skapa en bättre, en mer inkluderande skola för alla elever? Ja, det finns lite olika sätt att arbeta, och vi har ju då i projektet jobbat ganska mycket med inkluderande lärmiljöer. Att redan när skolor byggs så måste man tänka inkluderande och få in det här i den här processen av det universellt utformandet, så att säga. När byggbolag, kommuner och andra är involverade i den här processen. Att man ser till att elevernas behov finns med redan från början när skollokaler utformas. Och så ser det sällan ut idag. Framförallt finns det många skollokaler idag som inte är särskilt tillgängliga. Och där behöver man ju bygga om då. Så att det här med inkluderande lärmiljöer är något som är väldigt viktigt. Men sen finns det också inom pedagogiken det här konceptet eller ramverket. Universell design för lärande, som vi kommer att berätta lite mer om här. Ja, inom skola och utbildning har vi gjort lite olika saker. Vi har samverkat med ett företag som heter Co-Design, en arkitektbyrå. Och då gällde det en ombyggnad av en grundskola i Trosa. Och där försökte vi få in det här funktionsrättsperspektivet framförallt in i en modell som de redan arbetade med för inkluderande lärmiljöer. Så att vi breddade den här modellen lite grann. Och den här skolan är precis klar. Så att det ska bli väldigt spännande att se hur de här miljöerna ser ut nu. Så då har vi tillsammans med Co-Design varit med och metodutvecklat det här med tryggare och mer inkluderande lärmiljöer utifrån en metod som heter Byggare Tryggare-metoden, som utvecklades i samarbete med Arktes och Rädda Barnen utifrån barnkonventionen då också. Så vi försökte bredda, få in mer av ett funktionsrättsperspektiv också. Sen har vi varit med en hel del i konferenser och så, och diskuterat då det här universell design för lärande, hur man kan få in det i både på, inom grundskola och högre utbildning då. Och det här ramverket kommer ursprungligen från USA. Det ska Håkan Eftring här från Särtec snart berätta lite mer om. Men det finns tre grundprinciper kan man säga. Och det är att det ska finnas fler olika sätt att motivera elever till lärande. Och det ska också finnas olika sätt att ta in kunskaper och att uttrycka sina kunskaper. För att själva utgångspunkten är att alla elever är olika och har olika behov. Och utbildningen behöver då redan från början erbjuda olika sätt. Man kan säga ett smörgåsbord av olika alternativ för eleven att motiveras, ta in kunskaper, uttrycka kunskaper. Det kan användas väldigt mycket digitala verktyg idag. En del behöver titta mer på film och visuellt ta in kunskap till exempel. Andra behöver andra
hjälpmedel när det gäller att skriva och så. Så att det finns väldigt mycket verktyg idag att arbeta med. Jag tänkte stanna där och välkomna Håkan Eftring från Certec. Mm. Hallå, kan du presentera dig lite kort? Du har arbetat en hel del i ett projekt nu då, som heter Tinell, ett samnordiskt om bland annat om UD. Ja, precis. Håkan Eftring heter jag och jobbar på samma ställe som Kirsten Rasmus Grön på Certec vid Lunds universitet. Och jag är med i ett projekt, ett Erasmus Plus-projekt, ett samarbetsprojekt mellan nordiska länder och även Storbritannien är med på hur vi kan utveckla det här universell design för e-lärande där de digitala kanalerna kommer in också. Så det blev ju passande med pandemin här när vi i våra workshops fick gå över till online-workshops också. Och det handlar om hur kan vi sprida de här tankarna om flexibiliteten och icke-stigmatiserande lösningar inom högre utbildning, de pedagogiska formerna. Och hur kan vi motivera lärare och vilket utbildningsmaterial kan lärare behöva. Så att det är saker som vi har tagit fram i det här projektet som heter Tinell, Towards Inclusive E-Learning, mot ett inkluderande e-lärande. Ja, och en fråga jag tänkte man kan ställa här generellt när det gäller universell design för lärande då. Hur kan det användas inom både grundskola och högre utbildning för att skapa inkluderande lärmiljöer eller en mer inkluderande skola helt enkelt? Vad är de största förtjänsterna och vad är de möjliga utmaningarna som du ser? Ja, jag kan prata mest om högskola och högre utbildning eftersom det är där jag undervisat och projektet fokuserar på det. Men UDL, Universal Design for Learning, kan ta bort hinder för lärandet. Och det gäller då för lärare och pedagoger att identifiera inte bara användarna utan också de situationer som användarna kan befinna sig i. Så att ibland fokuserar man väldigt mycket på studenter med funktionsnedsättningar, men det här är vissa saker är olika. Vi har inom högre utbildning, vi har mycket utbytesstudenter där språkkunskaperna varierar väldigt mycket. Och likadant att det finns äldre studenter som har barn och behöver hämta barn på dagis. Och då handlar det om pedagogiska saker. Hur placerar man till exempel litteraturseminarier schemamässigt? Är det så att du har två halvklasser direkt efter varandra en sen eftermiddag som gör att en student som också är förälder inte kan delta på något av dem? Eller kan man lägga den ena halvklassen på eftermiddagen och den andra på förmiddagen så att man skapar en flexibilitet? Och är det någon student som har panikångest en dag så kan man ta del av det nästa dag. Ska man ha en bilbesiktning eller vad som helst? Livet kommer emellan på så många olika sätt. Det kan vara gammal förälder man behöver ta hand om. Så att genom att skapa en flexibilitet i undervisningssituationen så blir det enkelt för vem som helst att kunna koncentrera sig mer och delta i undervisningen. Ja, jättebra svar. Jag tänkte på det här som vi var inne på tidigare också med det gäller att skapa flexibilitet i pedagogiken och sådär. Men jag tänkte också på vilka förutsättningar det finns för när det gäller lärmiljön och så. Vad är det som är viktigt när man bygger skolor? Vad måste finnas i lokalen för att det ska kunna bli en, för att UDL ska fungera så bra som möjligt så att säga? Det här samspelet mellan den fysiska miljön och den pedagogiska. Det finns ju ett stort problem det här med hörmiljön, ljudsituationen och ljussituationen. Och det handlar inte bara om elever eller studenter som hör dåligt, utan bra mikrofoner, bra högtalare underlättar också för studenter med koncentrationssvårigheter. Så att ibland är det lätt att tänka på att ha mikrofon, hörsel, men det är även det här med koncentrationen. Och det stöttar ju alla studenter att slippa koncentrera sig på att höra. Och
Jag tror nu när det börjar komma sådana här tankar om hybridundervisning, att man kan antingen vara med på distans om man kanske befinner sig i riskzonen nu i corona, eller behöver vara på distans på andra sätt, men också på plats. Och då behöver man ju ha mikrofoner för att kunna skicka ut ljudet på internet, och då minska tröskeln för att också ha bra mikrofoner i undervisningssalarna. Har du någon uppfattning om hur den här senaste pandemin, erfarenheterna, har det gjort att fler har prövat på UDL eller så i skolorna, eller har det banat väg så att säga för nya lösningar? Ja, till exempel att väldigt mycket mer av föreläsningar spelas in, och nu kommer krav på textning också, eller finns krav på textning där lärare försöker göra så gott de kan. Men det är mycket utbildning i hur gör man det här då på ett enkelt sätt som lärare. Men det betyder att inspelade föreläsningar är lätt för studenter att kunna gå tillbaks till vid svåra begrepp som tas upp och så vidare. Och jag vill säga det här med hörmiljöerna också, att ofta använder man det här man kallar för flippat klassrum, omvänt klassrum, att man har en inspelad föreläsning först och sen har man diskussioner på plats när eleverna och studenterna är förberedda. Och då är det ju många som diskuterar samtidigt, så där är viktigt med ljudmiljön och ekon och sådana saker, att att alla kan prata, det är inte bara läraren som pratar. Just det, ja, ljudmiljön har vi också stött på också, många som säger att den är väldigt avgörande att få med tidigt. Jag tänkte på det här, om du skulle ge råd till en lärare, hur ska man börja med det här? Alltså, det finns så många sätt man kan göra, men har du något råd, något som man kan börja om man inte känner att man vet hur man ska komma igång? Jag lärare som många andra är väldigt tidspressande och tänker, oj, ska jag göra det här också? Och jag tror inte begreppet UDL är så spritt, men man har jobbat kanske med inkluderande undervisning på tidigare. Men det viktiga är att ta ett steg i taget. Att det bästa får inte bli det godas fiende. Så att om man tänker, jag hinner inte texta alla föreläsningar som jag gör. Men gör en så lär du dig, och då kanske du förstår att det är enklare att göra än vad du trodde. Så att hitta rätt verktyg, och att universitetet på högre nivåer kan ta fram då workshops och visa exempel. Och det finns något man pratar om, nanolärande, där man mejlar ut eller skickar en liten notis om ett litet tips man kan göra för att få öka inkluderingen. Så att det bara tar ett par minuter för någon att sätta sig in i det och sen kan fördjupa sig närmare. Så man behöver inte gå en lång utbildning. Men det viktiga är att komma igång och diskutera med sina kollegor. Och jag tror att chefer inom universitet och skolor kan göra är att diskutera det här med inkluderande utbildning i alla situationer, på frukostmöten, på luncher, på månadsmöten, i utvärderingar, allting. Och till slut så kommer många lärare att tänka väldigt vad det pratas om det här med inkludering och UDL på något sätt. Det kanske är viktigt. Så jag tror att det går inte att göra en insats och tro att det ska räcka. Nej, jättebra. Och bra råd här att ta ett steg i taget. Tänk att man kan verkligen påverka bara det lilla man gör i ett steg åt rätt håll. Mm. Jag tänkte lite mer på det du nämnde, goda exempel och så här från Sverige eller Skandinavien som du har sett. Du har ju jobbat med Tinell-projektet till exempel. Vad har du sett som är... Ja, lyfta fram. Vi har ju haft workshops med lärare med 8-10 åt gången i 4 olika workshops. Och de lärare har ibland jobbat i par, men från olika högskolor då här. Och vissa jobbar mycket med tillgängliga dokument och hur ska man göra det, eller hur ska man sprida det till andra? Hur ska man motivera andra lärare? Ska man ge poäng eller... olika sätt som lärarna kan tillgodoräkna sig som morot för att ta del av det här. Andra har varit, hur kan man få studenter som jobbar tillsammans när man har grupparbeten att skapa, och även på nätet då, att skapa inkludering i det. Att vissa studenter från andra kulturer kanske inte pratar så mycket utan är vana att lyssna till läraren. Hur kan man inkludera blyga studenter i grupparbeten har också varit projekt som har kommit fram bland de här. Och vi håller just nu på att
sortera och strukturera de här, och vi kommer presentera dem på en slutkonferens 8-9 december som är både på plats på York University i England och även online. Ja, jättespännande. Har vi några frågor, Diana? Har du sett om det kommit in något så kan du ju... Ja, absolut. Anna Bergholtz har skrivit: ett stort problem för personer med synnedsättning är att de digitala plattformarna inte funkar med hjälpmedel. Hur ser medvetandet ut när det gäller på högskolor och universitet, och vad görs åt det? Har Håkan några... Ja, jag vet att Universell i Norge har jobbat mycket med de här frågorna. Det finns som har testat till exempel både Teams och Zoom. Och om man visar en PowerPoint, hur är den tillgänglig tekniskt för skärmläsare? Men kunskapen på universiteten är ju inte stor på de här sakerna. Utan Zoom hade det inte funkat tidigare. Kunde man vara några stycken på ett möte innan det kraschade på videomöten. Så att Zoom kom och fanns har varit en väldigt stor del. Och det här med tillgänglighet, i och med att Zoom, de stora företagen på en internationell marknad, har ju krav och lagstiftning på sig att ha fler och fler uppfylla tillgänglighetskrav. Och att, så det kommer mer och mer det här med hur man får in textning och kan ha skrivtolkar och andra funktioner att göra en pinna, en person som syns i större bild så att teckentolkare syns tydligt för någon som kanske är dövblind och så vidare. Så att, men kunskapen är inte stor över verktygen, vilka som finns. Och det finns ju digitala whiteboards man delar och sådana här saker också. Vissa program är mer tillgängliga och andra inte. Och det finns de bland de här workshopdeltagarna som har fokuserat på att titta på sådana saker också. Så att utvecklingen går snabbt framåt, men det är långt ifrån välkänt. Tack så hemskt mycket. Vet inte om vi hinner mer med frågorna. Vi ska avsluta lite grann också här nu till tiden. Tack Håkan, tack Tor. Ja, det har kommit in mycket kommentarer och frågor här i chatten, och vi kommer nog inte hinna svara på alla just nu. Men vi svarar i efterhand och så gott vi kan, och hoppas att vi får med alla frågor som ni har skickat in även innan pausen. Vår guide, vår processstöd finns på hemsidan och rätt från början.nu, och den kommer in i chatten där också. Vill ni ställa mer frågor eller diskutera, eller kanske till och med att vi ska komma och prata hos er, ert företag, myndighet, förening, så kommer vi gärna. Med det så vill vi tacka så mycket för att ni har haft den här uppmärksamheten i nästan 1,5 timme. Det har varit jättespännande, och som ni ser så finns det mycket frågor. Vi är bara början av det här. Vi har tagit några steg genom att konkretisera universell utformning och berättat om våra processer som vi har arbetat med. Men som sagt, det finns mycket att göra, och det kommer också komma mer. Så ett stort tack till alla som har deltagit idag, och till panelen och till alla våra partners. På återhörande, och tack så mycket. Hej då!